Askkoppegarn blir en hinkplass, den går jo også veldig lett. Ja, helt veldig, så da. Ja. Wow! Det der var ikke snällt, Christer. Okej. Wow! Det där var... Jag tror 175 vid. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Det är något med det. Jag ligger där i riskzonen för att spränga den här Kinafläkten och ett sånt insprängdes. Upp, hej! Vad gjorde du nu? Jag var till servo. Nej, den vill lite upp den. Jag stallar. Ja, det var lite långsamt. Jesus, den var ju snygg. Det är bara lite sidvin. Aj, aj. Ja, lite så ut på kram. Oj, det kommer. Ja, du fick upp den. Åh, så fortsätt. Snyggt. Nej, det är sista räddningen skulle du stannat vid. Det kom den fantastiska krocken. Det. De växer runt det där, Jesper. Och nu kommer en till. Va? Nej. Det var inte Jesper som landade först. Oj! Och så får han till kvadde. Nu har han snart i väggen. Nu händer det. Han tar väggen istället. Nej, golvet. Väggen. Ah.